Välkomna allihopa till byavandringen i Öratjärn. Torbjörn Lang heter jag om ni inte känner igen mig. Nej, jag är utan högtalare. Jag får prata högt. Ja. Jag gissade att det var 10 år sedan vi var på samma plats senast. Då brukade det vara 20, men det var mitt emellan. Det var 15 år sedan vi var där och hade byvandring då. Vi har lite bättre väder än när vi var uppe på Åkbo. Då blåste det och var lite kallt. Nu kan man vara i skjortärmarna. Och vi lämnar ord. Ja, och först sång och gitarrspel till Tord. Ska vi börja och ge han en applåd så att han blir uppvärmd riktigt? Tack. Spela på den där, du. Och sen vet Kickan någonstans. Kommer hon och samlar in lite... Jag tror inte jag ska klara mig. Nej. Hörrni, vad trevligt att få träffas på Bärbysgården igen. Nu är det ju så att vi har en ny bonde här. Kan inte du komma fram lite här så att vi får se vad det är. Ta katten med dig och har någon annan som hör ihop med dig så. Ser du? Där han ville bara åka bil med mig för det. Det här är nya bonden på Öratjärn. Jag tycker vi kan ge han en applåd då. När han öppnar och släpper in oss på det sättet. Det känns som i gamla tider. Ja, precis. Ja, visst. Det är, jag har sagt åt honom att det är ett stort ansvar att ha slagit till på Bärbysgården. För här brukar de som bor här ha 8 eller 10 ungar. Så nu har du någon som är ihop med dig så är du förberedande på det. Ja. Det är en viktig bit. Den här gården tycker om när med barnas skrik och barnas skor. Ja. Vad är det att vi fick komma och hälsa på dig? Ja, det du har så härligt och fint här. Ja. Du sa att du hade städat förstås. Ja. Just det. Tack så mycket. Ja. Kalle Älvsborg heter han. Ja, jag brukar ju sjunga några sånger så här för att vi kommer igång. Och jag tänkte börja med att sjunga omkring tiggan från Låsa. Om det går. Det vet man aldrig i min ålder. Omkring tiggan från Låsa satt allt folket i en ring. Och vid lägerelden hörde de hans sång. Och om bettlare och vägmän och om underbara ting. Och om sin längtan sjöng han hela natten lång. Ja, det är något bortom bergen, bortom blommorna och sången. Det är något bakom stjärnor, bakom heta hjärtat mitt. Hör en något går och viskar, går och lockar mig och beder. Kom till oss i denna jorden, det är icke riket ditt. Jag har lyssnat till det stillsamma böljeslag mot strand. Om det vildaste havens vila har jag drömt. Och i anden har jag ilat mot det formlösa land. Där det käraste vi kände ska bli glömt. Till en ved och evig längtan föddes vi av mödrar bleka. Ur bekymrens födselvånda steg vår första jämmerljud. Slängdes vi på berg och slätter för att tumla om och leka. Och vi lekte älg och lejon, fjäriltiggare och Gud. För det är något bortom bergen, bortom blommorna och sången. Det är något bakom stjärnor, bakom heta hjärtat mitt. Hör något går och viskar, går och lockar mig och beder. Kom till oss till denna jorden, det är icke riket ditt.
Ja. Ja, jag har skrivit ihop lite grann förstås om gårdarna här i byn. Det är, ska jag säga, det sträcker sig över 200 år. Förstås en mycket intressant historia. Alltså egentligen skulle man ha mycket, mycket mer tid på sig. För jag skulle så gärna vilja berätta en massa historier kring människorna som var här. För det finns så mycket intressant, men vi får se. Jag kanske ger ut en bok innan jag fyller 100. Det skulle vara roligt att göra det faktiskt. Om allt, för det var allt det som pappa skrev. När han blev pensionär, då gav vi honom en skrivmaskin. Syskonen. Och sa åt honom att skriv bara, skriv. Behöver inte tänka på stavning eller meningar och avdelningar och sen, komma och sånt där. Det kan vi sköta sen. Men skriv bara det du kommer ihåg. Det gjorde han. Ganska mycket. Och ni förstår vad mycket intressant han kom ihåg och berätta om det som hände här under hans livstid och kanske lite före. Sånt skulle också vara roligt att få med. Men nu drar jag igenom det här ifrån det började i Vängsbo. I början av 1800-talet och så framåt. Och då låter det så här. En ung man vandrar genom de milsida skogarna med skinnsäck på ryggen och yxa i handen. Han var på väg från Vängsbo upp mot den norra kronoallmänningen. Målet var utstakat. Han skulle till Öratjärn för att börja som nybyggare. År 1824 upplät kronan mark för hugade nybyggare där de fick 40 skattefria år. Även avsides liggande fäbodar inköptes av kronan och uppläts sedan som nybyggen. Dessa ansågs ha fördel därav och fick därför färre antal frihetsår från skatt. Det kunde variera mellan 16 och 32 skattefria år. Det var huvudsakligen jordlösa unga människor från Ovanåkersbyarna som satsade sin framtid i detta djärva företag i väglöst land. Den här unge mannen som gav sig iväg, han hette Olof Olsson. Och han kom från Bärbrödsgården i Vängsbo. Inom parentes kan jag säga att varenda frukost när jag kommer till köket och ska laga mat, titta ut genom fönstret, då ser jag Bärbrödsgården nu. Så man kan säga att man har nästan flyttat hem när vi flyttade till Vängsbo för 15-16 år sedan. Se Bärbrödsgården där. Så nära är det för oss just nu. Den unge man hette Olof Olsson. Han kom från Bärbrödsgården i Vängsbo. Han kände nog till den här trakten. För gården i Vängsbo, Bärbrödsgården, hade sina höstbodar här. Och höstbodar, det var ju när man bara gick upp på hösten och lät djuren få beta av. De hade knappast några stugor eller något sånt där heller. Utan korna fick gå där och äta. Något hade de kanske bott i. Men han kände till det på det sättet. Det har berättats att han, när han kom hit alltså, kvistade han av en stor gran ner till. På den här tunet här, sägs det, stod det en jättestor gran med långa kvistar. Då kvistade han av de nedersta kvistarna och där hängde han upp sin skinnsäck. Och där under granen bodde han den första tiden. Sen byggde han en så kallad riskoja. Han fick nog kvistar från granen så han kunde göra riskoja av. Ja. Olof gifte sig 1820 med Karin. Hon var dotter till gästgivare J. Backström i Östanå. Och de hade redan tre barn när de började som nybyggare här i Öratjärn. Det har berättats att sonen Olof, som senare tog över stället här, han var 2 år
när de flyttade hit. Och han föddes 1825, så då är det i så fall 1827 ungefär som de börjar här som nybyggare. De gamla har berättat att Karin hade sin vävstol under den här stora granen. Och så hade de med sig ett par getter. Så småningom kunde de flytta in en liten timrad stuga som stod här vid högra gaveln på lagårdsbygget som finns nu. Där stod det en timrad stuga, en häbres liknande. Jag kommer ju ihåg hur den såg ut den där. Men den rök med när allting annat försvann här. De kolade väl upp den antagligen. Olof och Karin fick 8 barn. Ja, det finns mycket intressant att berätta om dessa barn, men det har vi inte tid att berätta nu. Sonen Olof blev nästa bonden här på gården. Han gifte sig med Kerstin Olsdotter från Edsbyn 1853. Och där kom, hör, 10 barn. Hör på det du. Som föddes. Alltså, min farfar, Jonas, eller Jon kallad, han var det 8:e barnet i den barnaskaran. När man läser i släktboken så var det vanligt med många barn. Men det var också vanligt att en eller flera utav barnen dog. Hade de 10 barn så kanske det var 3-4 stycken som dog ganska tidigt och kanske dödfödda. Men här på gården där överlevde alla ungarna. Kerstin födde barn vartannat år. Och alla levde och blev relativt gamla allihopa. Och själv blev hon 93 år. Och Olof alltså, han blev 92 år. Så det är bra att bo på det här viset, lite på sidan. Och äta kraftig mat. Min farfar blev alltså 3:e bonden här på Bärbesgården. Och han gifte sig med största Helena från Lindsbergsmyra. Då kan ni tänka vem hon var släkt med. Största Herbes, största Ruben och alla de här. Och de i sin tur fick 8 barn. Hörde du det? Ja, det är han som var att komma på den här gården. Olof och Karin fick många barn. Du kan se vad jag kommer på här någonstans. Sonen Olof blir nästa bonden här och han gifte sig med... Nej, nu är jag för högt upp. Här, Helena från Lindsbergsmyra var det. De fick 8 barn. Den Olof då och Helena, de var ju min... Jonas, Helena var ju min farmor och farfar då. Hade. Jo, just det. Jag ska nämna en del utav farfars syskon. Det var ju ett Berbes Olle. För de som har rört sig på skogen och känner till den här gården känner ju till Berbes Olle. Han bodde på den här gården hela sitt liv. Jag tror inte att han var längre än till byn någon gång. Utan han bodde här. Och han blev alltså drygt 90 år. Och han var frisk hela livet. Han sa att han hade lika sjuk en dag under hela sitt liv. Och då hade han tandvärk. Ja. Men sen så var han förkyld då innan han dog på vintern. Jag kommer ihåg det här. Och då skyllde han på Eivor att han har fått kallpotetis. Så han var förkyld. Då var han nog, han låg nog kanske 14 dagar eller 10 dagar eller sånt där. Så dog han då i alla fall. Jag minns mycket väl det. När det hände. Det var Berbes Olle. Ska vi se.
Brita, en utav alltså systrarna till farfar, Brita. Hon gifte sig med Gaspar Olle, som vi sa då. Olle från Karsbo. Och nu ska ni höra vem som de två, Gaspar Olle och Brita, fick. De fick alltså Karsbo Konrad, Gaspar Selma. Var var du någonstans som är ihop med Gaspar Selma? Just det. Och Gaspar Ruben. En som är väldigt likt Ruben såg jag här förut. Torsten sitter där, va? Ja. Och så Karsbo Johan. Vi sa Gaspar Ruben, men Karsbo Johan. Ja. Karsbo Johan, han är ju, var ju far då till alla de här Karsbo pojkarna, va? Bland annat Bertil det här då. Och så vidare. Så det var bra folk av allihop i stort sett. Nara Gors Johan var ju också då en bror då, som tog hand om Nara Gården här. Jag återkommer till Nara Gors Johan sen. Berbers Erik var det en som man kallade för. Va? Berbers Erik. Och han gifte sig och flyttade till Värgens i Roteberg. Den gården Roteberg som heter Värgens. Och han var alltså pappa till Torkel Berglunds mamma. Torkel Berglund brukar vara med bland annat. Och så Värgens Sonja, om ni ihåg henne. Värgens Sonja, hon var gift med Wilhelm Gudmund. Hon var otroligt duktig att läsa dikter utav Kristina Uganåker. Och brukar väl hälsa på honom ibland. Värgens Sonja. Amen. Hon vet Wilhelm Gudmund. Och min farfar blev alltså tredje bonden här på Värbesgården. Och han tog väl över i slutet av 1800-talet. Och då var det då alltså ett arrendeställe. Eftersom Värbesgården här med skog och allt sålde till vuxna bolag omkring 1890. Kanske något år före. Mm. Och det kan höra nu. Allt, då ägde alltså farfars far både Berbesgården och Naragård. Och det var skogar stora som sträckte sig ifrån Stursjön och ända till Ljungen. Det är ofattbart hur stora skogsområden det var. Och alltihopa såldes för 17 000. 17 000 till vuxna bolag, va? Och då måste man förstå hur mycket pengar det var. 17 000. Då sa alltså Berbesgubben: det är så mycket pengar så jag kan inte göra om dem. Och inte menebar. Och inte deras ungar. Ja. Han menar på det att i tre generationer framåt så var det omöjligt att göra av med så mycket pengar. Jag vet inte om det är någon som är matematiskt kunnig som kan räkna ut ungefär vad i penningvärdesförändring det skulle vara idag. 17 000, 1890. Men de var ändå miljonär minst. Ja, det är ofattbart hur det skulle kännas att ha så mycket pengar. Men han fick ju väldigt snart erfara att pengarna gick åt på olika vis. Ja, min farfar var alltmartans förboende här då. Men tyvärr så blev inte han så gammal. Han dog vid 51 års ålder. Det var någon sån här lungsot eller sånt där, tror jag. Påstod att han var ute och letade efter hästar och drack för kallt vatten ur en källa så han var sjuk, sa han. Drack i mösskärmen. Du kan göra det. Vi gick upp i mösskärmen eller hatten och drack ur det. Ja, man hade olika funderingar kring vad det kunde vara som gjorde att han blev väldigt sjuk i alla fall och dog.
Min pappa Jonas var då 16 år. Och då var det han som blev familjeförsörjare. Han var då äldst utav de syskonen som inte var gifta och hade bildat eget bo. Ida och Konrad, heter han både Risarven. Gottfrid. Ida och Gottfrid och Anna hade bildat eget. Gift sig och bildat eget. Då var pappa äldst. Då var han som blev familjeförsörjare och fick ta hand om det här stället och ansvara för skogskörningar och ni vet allt som skulle vara. Det är ett ansvar. Ska jag säga inom parentes här att så småningom här, 18-19 års åldern, så började han med att sällskapa med min mamma då, som blev det sen, Hilma. Och, men han kunde ju inte flytta härifrån och gifta sig och bilda eget. För han var tvungen att vara här till dess att Gustav växte upp och var så gammal att han kunde ta hand om det. Och då sa han att mamma, vill du gå vidare och gifta dig och bilda familj så får du göra det. För jag kan inte på några år än. Jag väntar på dig, Jonas. Ja. Så att han var 24 år, i alla fall 25 år innan de kunde gifta sig 1929. Då hade Gustav växte upp så han kunde ta ansvaret för hemmet här och gården här och så vidare. Då kunde pappa flytta ut och bilda eget. Ja, nu var det Gustav som var farmor, ska jag säga också. Hon dog 1933. Hon var bara 58 år. Det var ovanligt. För annars, de gamla på Bellbys här, de har blivit uppåt 90 år allihopa. Ja, då var det Gustav som fick ta över arrendet här och han gifte sig med Eivor från Norra Gården. Och de fick Lennart 1936. Och de bodde här till 1953 när de flyttade till Måndagsfallet. Ni vet vad Måndagsfallet är uppåt Bokstad, va? Sen flyttade Falkel och Anna hit med familj. Och de flyttade sig från Benabacken. Och Elof och Anna var de sista bönderna här. 1957 flyttade de härifrån. Och sen var det inte någon mer bonderi direkt här. Utan bolaget var lätt det här stå och bara ramla ihop alltihopa. Ja, Anna och Elof, Johnny, Ingemar, Sven, Ann-Britt, Ann-Kristin och Janne. Ann-Kristin i alla fall var född här. Så hon var Majdin Berbres. Jamen. Ja, åkermarken består mest av myrjord. Men det finns också två bergåkrar på vägen mot Sjusjön här på andra sidan där. Och sen fanns det något som de kallar för odlingen här uppe i berget här. Där fanns det också bergåkrar. Man kan se lite ut av det när man åker Tomåvägen upp här. Och sen hade de stora myråkrar bakom Bloms här över backen efter vägen där. Men nu går ju den här skogsbilvägen rakt igenom de där åkrarna som fanns där. Ja. 1973. Då köpte Bosse och Inge tillbaka den här gården ifrån bolaget här. Och nu följde inga skogsskiften med. Nej, de fick lite mark runt, jag vet inte hur stort det är, runt kåkarna här bara. Som de fick med när de köpte det. Va? Och när Bosse och Inge köpte det här stället, då var husen i dåligt skick. Delvis utrivet inuti, taken var dåliga och det var bara det här huset och lagorn som var kvar här då. För allting,
Annat var rivet utav de här gamla fina byggnaderna som fanns här vid Berbes. Ja, jag tror de kolade upp nästan alltihopa. Rev och kolade innan de kunde bygga den här lagen. Jag kommer ihåg det när de rev här. Under stora koladen som stod här precis i backen upp här när man kör in på gården här. Där det var en stor kornlada och lagen satt ihop. Och där under kornladan, där var det en sån här körvandring. Vet hur de ser ut, va? Med sånt där stort hjul med pliggat pruttar som stod upp. Och där hände en olycka när Ida, alltså pappas syster som bodde i Alfta Långheder och bortåt, var här med barna och han Jonas Rosén då. Och då klev deras minsta pojk då, jag vet inte om han kunde vara 2 år, klev upp på det där hjulet, vet, stora hjulet. Och hans äldre bröder lyckades få det i rullning. Så att han, och du vet, de där väldiga pliggarna gick runt, jag kommer ihåg hur den såg ut. Gick runt och det gick över hans höft, här pojken var hopklämd här i höften, vet. Så han var ofärdig hela livet. Jag kommer ihåg att jag såg honom när jag var liten. Han haltade sig allt med. Vart inklämd i körvandringen. Förstå vilket elände. Att vara ända här långt bort i skogen utan vägar. Och pojken vart så illa skadad. Ja, så var det med det. Bakom lagen här. Det höger fanns det här, den lilla Hebbes liknande stugan där. Och bortom den så var det gamla kolövan som de sa. Eller de använde också som sommarfäxter. Det fanns ju så mycket fina hus här runt överallt som revs och försvann. Alla de här husen som vi ser nu. Ja, det här fina här nere på. Det har faktiskt det kallas satt upp här. Som man har fåren får gå in i. Jättefin liten tomtestuga. Som han har flyttat dit. Men annars som alla de andra husen här. De har Bosse och Inger flyttat hit under åren som de hade med. Och det är ju fantastiskt att det har gått att skapa den här idyllen igen här på Berbesgården. Genom att de har jobbat med det här. Och skaffa lador och grejer. Och därför så ser det så trivsamt och härligt ut här som det gör. Här på baksidan på det här huset, där vi nu ser att det finns en utbyggnad, där fanns det förr i världen en liknande utbyggnad som de kallar för fysikammare. Och ett utav rummen där kallades för prästkammare. Där bodde prästen när han kom. Då kallade de det för prästkammare. Och jag tror att det var där som de höll skola. Berbes Ollan på Sogan har gått till skolan 1,5 dag. Det räckte. Då kunde han läsa Ljusna. Ja. Det regnar. Ja, det är många som tackar Gud för det. Och så har Bosse och Inger byggt de här sikamrarna nu igen. Så att det finns sådana utrymmen här. Ja, Bosse och Inger de har flyttat på byn och så var det Kalle som köpte det här 2020. Bosse och Ingers pojkarna heter Mats och Magnus och Mats bor på byn och Magnus i Göteborg. Det är själva historien om den här gården. Jag ska fortsätta att sjunga en Cedermarklåt, eller ja. Det är Cedermark som har tonsatt den här dikten som en flicka i Falun har skrivit.
Jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill vandra på fjället i vinden. Jag vill smekas av solen, bli rosig om kinden. Jag vill ropa till guden i stormen. Jag vill ropa vart ondskan förnyas i formen. För jag vill vila på mossan bland buskar och stenar. Jag vill tro på att godhet förenar. Ja, jag vill vila på mossan bland buskar och stenar. Jag vill tro på att godhet förenar. För jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där som älven var hav. Jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där mitt liv blev av. Jag vill plocka av bären på myren. Jag vill måla de färger som finns i naturen. Jag vill lyssna till suset från träden. Jag vill fånga upp ljuset och inandas friden. Och jag vill leka och skratta och dansa och sjunga. Jag vill hoppas att byar får leva. Ja, jag vill leka och skratta och dansa och sjunga. Jag vill hoppas att det byar får leva. För jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där som älven var hav. Jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där mitt liv blev av. Jag vill tro att vi värnar om människor och om platser och bygder där själen får vila. Jag vill tro att vi tackar för livet, att vi bygger vårt bygge av kärlek och glädje. För jag vill sitta och minnas men leva i nuet. Jag vill bo nära någon jag känner. Ja, jag vill sitta och minnas och leva i nuet. Jag vill bo nära någon jag känner. För jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där som älven var hav. Jag vill bo i en by nära skogen. Jag vill bo där mitt liv blev av. Nu. Vad det hände. Norragården, det är ju här stället som man åker in. Många känner det på grund av att de köper fiskekort. Men du, tack. Kan behövas något tag. Vid kurvan här, innan man kommer fram så man kan svänga ner här. Det kallar vi för Gamla gården, har de sagt jämt, va? Och man kan undra, varför heter det Gamla gården? Jo, därför att det var det som var ett nybygge där som kallades för Kvämans Pelles. Och för er som har varit med här uppe förr vet att i den kurvan där så stod det en stor, ganska stor lada kvar. Som Bosse köpte och rev sen. Men det stod, själva kolavan stod kvar där, va. Men kåken som stod där i kurvan, den flyttades på andra sidan Tjärn. Där Norra Gårds ställe ligger nu, va. Och den var ju liksom vänd mera mot Tjärn, Brystuggan, om ni kommer ihåg det, ni som var med på den tiden.
Jag minns ju den. Och därför så kallar vi det där för Gamla gården. Men det var egentligen Kvärmanspäls. Och nybyggaren där vid Gamla gården, han kommer från Buschberg. Det fanns ju tre ställen i Buschberg och det här stället låg på vägen emot Gryten. Om man går mot Gryten där på andra sidan av åkarna, där fanns det ett ställe och det kallar han för Kvärmans. Och därifrån var han tydligen den här som började i Gamla gården här. Sen så flyttade de hela alltihopa därifrån och på andra sidan, det som gården ligger nu alltså, den norra gården här. Så brystugan stod där och sen stora huset i där vid norra gården, det byggdes 1920 byggde de det. Kornladan borta i norra gården, den byggde de nog 1933. Och nya lagen byggdes ungefär samtidigt som den här, och ungefär 1950 någonting byggde ju bolaget alla de här lagården här, och det byggdes i norra gården då också då. Och det, då var det ju Norrgårds Johan som hade varit. Och det var alltså en bror till min farfar då som bodde där vid norra gården. Johan och Britta, de fick 7 barn. Och där har vi sådana som man kan räkna upp. Fritjof, han bodde ju i Mörsjöberg sen. Och han gifte sig med Katarina där borta. Och han blev arrendator i Mörsjöberg alltså. Och de hade ju barn som var, om jag nämner dem så kommer ni ihåg dem. Det var Elsa som var gift med Herbert Embresen, och Ingrid var gift med Mångserske Sven, och Anna som var gift med Mångserske Erik. Och Holger, han bodde kvar i Mörsjöberg hela livet sen. Och Norrgårds Elida, han var gift med Gunnar Klar i Knåda. Ni vet, i första kåken här vid skolvägen i Knåda. Och hon var mamma till Ersk Nilsas Alfid. Som många av er känner och vet om. Och Norrgårds Erik var en profil som var välkänd här i på skogsbygden här, och här förresten på byn också. Han brukar åka ner på byn och åka taxi med Fridfri, berättade. Han kom ner på byn, sätter han sig bak i taxin och sa, åk till Våxna. När de kom till Våxna sa han, åk till Alfta. Då ville han bara åka bil. Och så sa Tage åt den, nu är det här, säger du att vi har en ny bil. Ja, nu får det inte spötta snus på golvet. För det är fina mattor, inte det. Erik, spötta på golvet, så spötta den då, så vad kostade det, så Erik, då kände han sig rik, vet du, då han fått löning och var på byn och åkte taxi. Ja, Norrgården har ju varit ett intressant ställe. Sen var det Norrgårds Per som tog över det efter Johan, och han var gift med Lökalina ifrån Lindå, och de höll på det till 1957, flyttade de därifrån och flyttade till Roteberg någonstans. Så det var några andra som flyttade. Knut Erik bodde där, Stig och Sigbrit bodde ett tag i norra gården och så vidare. Och sen några år tillbaka så är det Dan Persson som köpte det. Och är han här? Dan? Någonstans? Han är så liten så här sin. Ja. Han har det kvar än. Han köpte det utav Johnny och utav Johnnys fru Sigbrit var det förstås. För Johnny dog ju på älgjakten 2002. Hörde ni? Det här är bra att det regnar, men varför just nu? Bloms, det syns inte längre för det är så mycket. Men det var ju ett väldigt intressant historia kring det också förstås finns.
Blomskården är på vägen upp, här uppe. Det nämns tre olika nybyggare på det stället. Den första, han var från Mo och hette Per Mattsson. Han var där bara några år, sen flyttade han till Järvsö. Kom den Erik Hansson från Bengtsbo dit och fortsatte som nybyggare. Men han flyttade också 1853 redan till Los. Och det verkar som att stället här vid Bloms såldes redan då till bolaget. Det kan man inte vara riktigt säker på. Men i varje fall Per Persson från Alta som kom hit och var boende efter den här Hansson. Han nämns som arrendator. Men om han blev arrendator just när han flyttade hit eller om han sålde och blev arrendator sen, det kan man inte vara riktigt säker på. Men tydligen började de redan då och sälja till bolaget vet, tidigt. Och deras son Per Blomspelle kallar de dem. Han var gift med en som heter Gerda Johansson och Färla, Bloms Gerda. De tog över stället här, men Pelle dog när han var bara 50 år. Och Gerda blev ensam med fem mindreåriga barn. Och ni vet, det var ju nästan omöjligt att vara ensam. Och ingen som jobbade på bolaget och ingen som drog hem någon mat. Så pappa berättade att barnen där ifrån Bloms brukar få gå hit till Berbrus en dag i veckan och äta smörgåsar och bli mätt. För de var aldrig mätt hemma annars. Och Blomsgärda då, eftersom ingen jobbat på bolaget, fick hon ju inte bo kvar här längre, utan hon bodde ett tag i Brystuggan i Gryta i Bobersmyra. Bodde hon ett tag. Hur länge vet jag inte säkert. Men sen flyttade de ju till byn då. Roteberg. Och bodde där. Blomspär. Han var inte så stor men som bodde här så att han skulle gå läsen. Och då hade de väl fått hjälp utav Lassas så han skulle få bo där under läsen. Och ni vet han kom aldrig därifrån. Där Blomspär, han bodde hela sitt liv och var dräng här i Lassas. Sen. Men det började med att han bodde där under läsen. Och den här Bloms Gerda som vi säger då, hon var alltså mormor till Johnny Lind, Norrgårds Johnny som vi säger. Var mormor till hon. Sen då kom Lill Per Persson ifrån Värmland. Han kom till Voxna som skogsförman åt Voxna bolag. Och där träffade han en flicka som ifrån Gropabo som var piga på Voxna herrgård. Och han hjälpte henne ibland med det tunga höet åt korna. Och så sa det klick. Så gifte de sig. Och så fick han jobb här i de här stora skogavverkningen som var här. Fick han jobb här uppe och hon följde med då förstås. Så bodde de något år i Lindsbergsmyra. Men sen bodde de här i Bloms. Och den här Anna-Brita då som han Lillper gifte sig med. Och alltså min mammas mormor. Så på det viset kom vi in i släkten där. Så Nil Per och Anna-Brita bodde här i Bloms. Och de hade också affär under tiden. De var här och sålde lite små saker. Det var väl mest fläsk och bröd kan tro. Ja, men Nil Per... Han dog 1924 och då fick de flytta härifrån eftersom inte någon av som jobbade åt bolaget. Då fick de inte bo kvar där. Det är hårda bud. Men gammal mormor hon flyttas med sin dotter, då, min mormor, till Storsjöbacken. Fick bo där hon dog. Sen Herve Blom bodde ju Herbert Persson, den största Herbert, och Selma, Embrit sen alltså. Selma var ju min mammas faster då, vet du. Och jag
har skrivit det. Det skulle ha en egen kväll för att berätta om Största Herbert. Det var en mycket säregen och trevlig människa egentligen. Som de hade mycket roligt med. Han var ju sån här skogsförman här då. Ja, det är flest hade berättat. Men jag ska inte göra det. Men alltså, de hade ju barnen Folke och Ingrid och alla. En del av er kommer ihåg dem, va? Och Folke, han slog sig ihop med Albin som bodde på Pellas Lenas. Och så gjorde de alltså en egen kraftstation nere vid ovanför kvarnen här i Norra gården. Så de hade faktiskt elektriskt lyse här före alla andra. Sån här lyse som jag kommer ihåg där. Det blinka. Nu heter det. Var väl olika farten gick på den där turbinen de hade. Men det var elektriskt ljus, bloms och så är det pedalinas. De visste hur de skulle göra för att få dem att lysa. Sen har vi då, Ingrid, hon gifte sig med Ingvar från Karsbo. Och de på ålderns höst så gjorde de i ordning lagorn väldigt fint som sommarstuga här. Och där bor en som heter Elisabeth nu, i lagorn där. Och Allan och Hubbe som jag sa, han är tyvärr. Och de fått lämna det här jordlivet, men Lena Britt och Anna lever fortfarande och bor i Bloms. Sen fanns det ett hus till där som Lars Herbert byggde och Marianne, och han bodde där. Men det är den stommen till den lilla stugan där, den kommer från kojan i Tomo. Men nu är huset sålt som fritidshus. Någon tror från Halmstad det var. Det var Blomste. Grejerna fastnade ihop när det regnade på. Men vi ska säga bara några ord också om övriga här. Det fanns ju en affär här uppe i vägen. Det kommer ni ihåg, va? En del av det i alla fall. Det var ju Bror Olsson i Edsbyn som hade en filial här. Eller det var väl Öjungsaffären som hade en filial här. En liten kiosk eller vad man ska kalla det för. Som de hade öppet på måndag och fredag. Och där fanns det allt från korv till fotogen. Jag undrar om inte smakar fotogen till korven ibland. Vet du. Henningar fick ut och pumpa i fotogen i dammsjön och sånt där, och sen in och skära korv. Och det fanns ju inte något mycket att tvätta sig i den saken. Men ingen var sjuk för det. Den mådde bra. Den affären är ju borta sedan länge förstås. Men på andra sidan vägen här uppe, där ligger Pellas Lenas. Och det är ju ett mycket speciellt ställe. Alltså stugan där, som var från början, nu är den lite påbyggd. För hon hade affär och kafé. Men det som var från början, stugan där, den flyttades ifrån Karlsbygget. Det fanns ju en fäbo här uppe. Man kan åka efter den här vägen där, vid Kalven, långt här uppe. Där fanns alltså en fäbod som man kallar för Karlsbygget. Och där var den där fina timrade stugan vid fäboden. Och när min morfar, Embret, köpte Styrsjöbacken stället, då måste Karin som bodde där då och var änka efter Pellas Pelle, måste flytta därifrån, för hon hörde inte längre ihop med bolagen, ingen jobbade åt dem. Men de var så hyggliga så de tog stugan ifrån Karlsbygget och satte upp och tände på andra sidan vägen här. Den stod på bolagsmark på ofri grund då, många, många år. Va? Och så då fick hon flytta dit med och Lena då.
Pellas, Lena och Karin flyttade dit och bodde. Och så byggde de en liten lagård åt dem, så de hade ibland, mellanåt, hade de en ko. Hur de fick tag i hö vet jag, så det fanns inga åkrar åt det. Så bodde de där, och sen då så gifte sig Lena med Albin, och de fick en pojk som hette Alf. Och Lena, hon hade affär, och hon konkurrerade med Bror Olsson på det viset att hon tog sina grejer från Konsum och sålde i affär där. Oj, oj, oj. Vi var dit ibland och köpa kola. Hon hade 2 öres kola. Så hade man 25 öre och skulle handla för det, va? Då tycker jag man kunde få 13 kola, va? Men man fick 12 och en halv. Och den halva var på det som hykas ner sig bakom disken och bet om halva. Då fick vi 12 och en halv kola. 2 årets kola. Ja, det. Men ja, de flyttade därifrån i alla fall. De hade Alfta och de flyttade dem till Vallsta faktiskt. Sen var det lite andra folk som bodde där emellanåt. Stig och Sigbrit bodde där ett tag, och det var någon som hette Andersson som bodde där och så vidare. Men numera så är det Alfs barnbarn som har sommarstuga där. Det är så fint. När vi var uppe och tittade här i lördags, då var det folk som satt där ute vid trädgårdsbord och fika och sånt där. Jag sa att det var härligt att se att det är folk som rör sig där igen, va? Det var många år som det liksom stod still där. För allt ville inte att de skulle vara där. Men nu är det också sommarstuga till de här där. Sen de andra kåkarna som är ovanför där. Har det slutat regna? Ja. Men då ska jag inte ha den och regna inte. Jo, det är ju Mångsäske, Erik och Anna byggde ju den där kåken som är närmast Pellas Lenas då. Det var 1950 ungefär, 49-50 byggde de där. Och stommen i den kåken, den är ifrån kåken som stod i Lindå. De rev den och körde den på vintern hit, och sen plockade de upp den och gjorde. Så där bodde Anna och Erik. Och då Gunn och Sune och Karin bodde där. Och man kan säga att Anna, hon bodde väl där nästan resten av sitt liv till slutet. Och på byn var det lite tag sen innan hon fick flytta. Och nu är det Knivkaj, Embritsen, som har den stugan som fritidshus. De är det mycket. Kåken ovanför, Gryta, Gunnar och Majlis byggde den, och Gryta David var med i bygget. Jag kommer ihåg, vi brukar vara där och hälsa på. Och så David gjorde ordningen lägenhet ovanpå då. Så då bodde Majlis och Gunnar nere och Gryta David upp på. Men David, han dog ju redan 1953. Och då flyttade föräldrarna, Gryta, Erik och Matta, flyttade dit. Så de bodde där sen. Och Kjell och Mötta och Karl-Erik och Maj växte upp där. Jag tyckte jag såg skymten här. Så där har du Mötta och Maj och Karl-Erik. De lever än. Det är storartat. Ja, de växte upp där. Och så småningom när Gunnar dog så såldes kåken där till Karlsberg Karins barn. Och sen sålde de till... Vad är det någonstans? Han har gått under taket än. Sören är den som bor där nu. Sören Lidin. Inflyttad från Alfta. Så han bor där fortfarande. Och det är de kåkar som är där. Ja. Ni har varit tålmodiga som har lyssnat på alltihopa. Jag önskar att vi skulle haft en vecka på oss och få prata vidare om det här. Men nu säger vi amen. Och tackar för att ni har lyssnat och sett så trevliga ut. Jag är i alla fall son till
första bonden här. Det är den femte generationen det, va? Det är den första bonden här. Ja. Tack ska ni ha. Tack ska du ha, Tor. Det gick på en timme. Ja, det är bra. Det var bra gjort. Va? Jo, ska jag berätta en historia? Får jag berätta en sak? Ja, ja. Alltså det har ju varit mycket unga där i släkten här. Men hos nära, ja. Men hos oss, alltså våran släkt eller våran familj, så är vi bara 7. Och det beror på att, som jag har fattat det, alltså att när jag föddes som yngst, så tittade Jonas på Hilma och så sa han: nu ger vi oss äntligen en som är riktig. Men de påstår att jag missuppfattade det. Ja. Jo. Förtydligande. Ja. Det där är bara som man tror det. Men i alla fall så Johan och Jonke här uppe. Det var, de hade hört talas om att de har skaffat, att de har dragit järnväg till Edsbyn. Hörde var folk som kom och gick förbi här, de sa, de har skaffat, det är järnväg. Och från den järnvägen körde man en skarpljustrylla. Och det går in hur mycket folk som helst. Och till slut så kunde de inte hålla sig, utan de var tvungna att ge sig iväg på byn och se vad som har hänt. Så tidigt en söndagsmorgon så gav de sig väg och gick, kom ner till byn. Kom ner till järnvägen där och stod och tittade på det där. Och det kom en sån där rädsbuss och stod där. Men de har satt upp en kiosk. De tittade på kiosken och sa Johan att kanske vi skulle gå ta och köpa oss för 5 öre snus och ha någonting med oss på resan. Det har ju inte något med oss. Ja, sa Johan, vi kan göra det. Sen gick den där kiosken och du vet vad bra, en stor kåk med en liten glubb bara. De kikade in i det. Ja, de sa att de skulle ha 5 öre snus i strut och det fick de. Och sen sa hon som jobbade där i kiosken att vi har fått in en ny frukt som ni ska ta och köpa med på resan. För det är bra, blir man hungrig så mättar det väldigt bra. Det är en frukt, sa Johan, nej, suräpplen, det värsta som finns. Nej, det här är inte suräpplen, sa hon, utan det är en ny frukt som ni aldrig har sett, den heter banan. Banan, sa Jonke. Då tog hon fram och visade, den ser inte något god ut. Nej, men du ska inte bry dig hur den ser ut, sa hon. För den här, man ska ta av skalet. Man ska ta av skalet på det här viset. Och sen det som är inne i, det är väldigt gott. Och det är mättsamt, så det är bra att ha med sig på resan. Ja, hon var så övertygande, så till slut så köpte hon en varsin banan. Och stod upp här och fick hon. Och in på rädsbussen och iväg. Och du vet, de visste inte ord av oss, var de här i Bollnäs. Det gick ju så fort. Ja. Och när de klev ur det här i Bollnäs, så på norra sidan så stod den likadan. Då säger Johan, ska vi fortsätta åka en bit till? Det här var roligt. Ja, sa Jonke, vi åker. Och så klev de in och så bar de iväg. Och när de har åkt ett tag så säger Johan, men hörru, jag börjar nästan på besugen. Ja. Skulle vi ta äta den där bananen som vi köpte? Ja, de tog fram det. Och hur var det? Jo, man skulle dra upp så skal kommer tå. Sen stack det upp en vitt där. Sen satt de och höll i den där och när på gruva sig. Och just då åkte tåget in i en tunnel. Så det var körsvart. Då säger Jonkan, har du bättre du och Johan? Nej, sa Johan, jag har inte bättre. Jag är inte det heller, du blir blind. Ja. Så var det med den historien. Det är inte lätt med den nymodigheten, inte. Det var bra, Tor. Jag måste nämna en sak till om Örakärn här. Ja. Det har faktiskt varit post här på Bergbrös. Ja, just det. 1874, så före dess fanns det i det som är nuvarande Ovanåkers kommun. Fanns det 2 poststationer. En var Voxnabruk och en var Alfta.
Men sen expanderade posten kraftigt just de här åren runt 1874 till 77. Och 1874 bildades fyra nya poststationer i det som är kommunen. Först var det en station som hette Ovanåker. Den låg mellan nuvarande Smäns och Bromans uppe på norr i Edsbyn. Poststationen hette Ovanåker. Den andra låg uppe i Lobonäs. Och den tredje i Svabensverk. Och den fjärde i Örakärn. Ja. Här på gården Bärbrö. Ja, just det. Den blev inte så långvarig. Den varade i 3,5 år. Ja. Men är det så när han har brev som är poststämplat i Örakärn, då kan det vara, det kanske inte blir miljonär, men det blir någorlunda förmögen i alla fall. Det är nog värdefullt. Ja. Ja, det påstås att den gamla järnhandlaren i Delsbo har den här stämpeln med Örakärn. Oj, oj. Rudolfi. Ja, då var liksom en central ort där, vet du. Ja, det var det. Ja. Sen var telefonstationen var ju här Bloms. Helma svarade ju telefon om det. Örakärn. Och stocken i. Ja. Ja, tack så mycket Tord. Mycket kul. Och nästa byvandring blir den 20 juli, tror jag det är. Tisdag i alla fall, i Östan och Frismyran. Alla är välkomna. Det här var nästan rekord. Jag tror vi är 90 stycken här. Så det var en stor ansamling människor. Tack ska ni ha. Trevligt att ni kom allihopa. Vi tackar än en gång Kalle som har släppt in oss. Har du... Jag får plocka över de här grejerna så. Eftersom jag gör precis som jag vill så sjunger jag en sång till. En sommarsång. Hur ljuvlig är vår värld i sommarskrud? Hur ljuvlig är vår värld i sommarskrud när den smyckats av blommor och grön? Naturen ler av fröjd och prisar Gud som skapat allt så skönt. Gud har skapat ros och lilja, varje stängel, varje blad. Han gav liv åt näktergalen som sin lovsång sjunger glad. Pris ske Gud för all hans kärlek, för hans famn så stor och vid. Och välsignelser han giver oss i sommartid. Bland träd och blommor hela dagen lång sjunger fåglarnas jublande kör. Och vinden susar med sin glädjesång tills dagen stilla dör. Gud har skapat ros och lilja, varje stängel, varje blad. Han gav liv åt näktergalen som sin lovsång sjunger glad. Pris ske Gud för all hans kärlek och för hans famn så stor och vid. Och välsignelser han giver oss i sommartid. Hur ljuvlig är vår värld när skyn är blå och var bergstopp
av solglans förgylld, med fjärils lek bland ängens blommor små och rymd av sånger fylld. Gud har skapat ros och lilja, varje stängel, varje blad. Han gav liv åt näktergalen som sin lovsång sjunger glad. Pris ske Gud för all hans kärlek och för hans famn som står och vid. Och välsignelser han giver oss i sommar. Så,